Hej, Marcus Furu heter jag och jag är förhandlingschef på Akademikerförbundet SSR. Roligt att ni är intresserade av att göra en digital aktivitet för era medlemmar på er arbetsplats. Ni har fått ett otroligt viktigt jobb att företräda dem. Jag tycker det är viktigt att veta, vad är det de vill höra för någonting? Vad kan det bli så bra? Jag kommer gärna att prata lön eller så höjer din lön eller löneförhandlingar eller annat. Sen finns ju hela förbundskansliet fullt av specialister som gärna deltar digitalt och pratar om gudsköns alla frågor som är viktiga för er. Så att titta igenom och vad som passar er så kommer jag eller någon annan av våra kollegor att delta digitalt hos er. Tack! Jag heter Simon Winge och är chefsekonom på förbundskansliet. Och jag kommer gärna ut och prata med er om frågor som handlar om ekonomi, kommuner, myndigheter, framtiden. Ja, ni bestämmer. Hej, jag heter Ursula Berg och är samhällspolitisk chef på förbundet. Jag kommer gärna att prata på era möten digitalt. Jag jobbar mycket med A-kassan, med sjukförsäkringar, jobbfrågor som arbetsförmedlingen och sånt. Hur LAS påverkar jobben är jätteviktigt nu. Och jag kan ganska mycket om politik och jag kan prata om ganska många olika saker. Så ring gärna eller mejla. Hej, jag heter Maja Todorovic och är ombudsman. Jag kommer jättegärna ut till er och föreläsa om arbetsmiljö. Det kan till exempel vara arbetsanpassning och rehabilitering. Det kan vara om skyddsombudens uppdrag och roll eller organisatorisk och social arbetsmiljö. Vi hörs! Hej, jag heter Mikael Smeds. Jag är chefsjurist här på Akademikerförbundet SSR. Om ni vill så kan ni bjuda in mig till exempel ett årsmöte eller en medlemsträff eller liknande. För att höra mig prata om det som är högaktuellt just nu, nämligen LAS-frågan, LAS-förhandlingar, LAS-utredningen till exempel. Eller längre fram, när den frågan har landat, så kanske ni vill bjuda in mig för att prata om någonting annat som är aktuellt för er just då. Till exempel andra juridiska spörsmål. Tack! Hej, jag heter Fredrik Hjulström och är socialpolitisk chef på Akademikerförbundet SSR. Jag har bland annat varit med och skrivit utredningen om nya socialtjänstlagen, så den kan jag prata om naturligtvis. Jag kan också mycket om samverkansfrågor. Jag är också kunnig på barn- och ungaområdet. Hej, Helena Niklasson heter jag. Jag är chefsförhandlare här på Svensk Chefsförening och Akademikerförbundet SSR. Jag kommer gärna till er via Teams och berätta mer om Svensk Chefsförening. Hur vi jobbar med chefsfrågor, vilka chefsfrågor som är viktiga just nu, om våra aktiviteter och om varför det är så viktigt att cheferna är medlemmar i Akademikerförbundet SSR. Jag pratar också gärna om rollfördelningen mellan förbundet och chefsföreningen och hur ni som lokalförening kan förhålla er till de medlemmar som också är era chefer och arbetsgivare. Ska de bjudas in till årsmötet? Kan skyddsombuden företräda en chef som också är arbetsgivare? Hur ska ni agera vid chefstillsättningar till exempel? Det och mycket mer tänkte jag att vi kan diskutera när vi ses digitalt via Teams. Hej, jag heter Malin Frömark. Jag är ombudsman på Akademikerförbundet SSR. Om du vill kan jag gärna komma och föreläsa för dig digitalt om det nya löneavtalet och vår avtalsrörelse. Sen kan jag och en kollega också gärna komma och föreläsa för er om diskriminering, om likabehandling, om Pride och facket och andra liknande teman som vi tycker är jätteroligt att prata med om. Så hör gärna av er. Tack! Hej, jag heter Louisa Hegert och jag jobbar som ombudsman. Jag kan föreläsa om er kollektivavtalade tjänstepension och om era kollektivavtalade försäkringar för sjukdom, arbetsskada och dödsfall. Bjud in mig till ett digitalt möte så ses vi. Hej då! Hej, jag heter Maria Östberg Svanelind och jag är internationell sekreterare på förbundet. Det innebär att jag samordnar vår internationella verksamhet. Vi tror på global solidaritet och det vill jag berätta mer om för er någon gång på ett årsmöte eller ett medlemsmöte. Då kan jag berätta mer om vår solidaritetsfond och när ni har årsmöte, glöm inte att ni kan göra en särskild insamling till Solidaritetsfonden. Ni hittar numret, swishnumret eller bankkontonumret på vår hemsida. Hej, mitt namn är Jakob och jag är rekryteringsstrateg här på Akademikerförbundet SR. Om ni vill så kan jag komma och hålla en digital föreläsning för er och er förening om hur man rekryterar fler. Och det kan ta allt ifrån en kvart till att vi kör en workshop på 2 timmar. Det är helt upp till er.
Hör gärna av er. Hej, jag heter Anneli Wahlund och jobbar som kommunikationschef på Sunt Arbetsliv. Sunt Arbetsliv vänder sig till dig inom kommun, region och kommunalt företag som vill utveckla din verksamhet, din arbetsmiljö och ditt arbetsmiljöarbete. Vi drivs gemensamt av de fackliga organisationerna, däribland Akademikerförbundet SSR och arbetsgivarorganisationerna SKR och Sobona. Hos oss finns många personer som är jätteduktiga på att visa på hur du och din organisation kan jobba med till exempel organisatorisk och social arbetsmiljö, arbetsanpassning och rehabilitering. Hur ni kan hantera och riskbedöma er digitala arbetsmiljö. Och ni kan skapa effektiva möten både när ni ses fysiskt och digitalt. Vi kommer gärna till er och berättar mer om verktyg och utbildningar som ni kan använda kostnadsfritt direkt in i er verksamhet. Vissa gånger kan ibland krävas nytta lite extra för att komma igång. Få någon som hjälper till och strukturerar upp, fungerar som processledare och som vägledare i arbetet framåt mot en frisk och attraktiv arbetsplats. Just ett sådant stöd kan vi ge genom vårt resursteam. Kontakta oss gärna så berättar vi mer. Ja, hej! Tore Bengtsson heter jag. Jag är förbundssekreterare på Akademikerförbundet SSRs kansli i Stockholm. Och jag är också enhetschef för en enhet som jobbar med yrkesfrågor och medlemsrekryteringsfrågor. Och som förbundssekreterare eller i egenskap av enhetschef som jobbar med de här frågorna så är ni välkomna att boka mig för ett medlemsmöte. Frågor och kanske om förbundets organisation, lite om demokratiorganisation, stadgefrågor och förbundets historia. Så välkommen att boka mig till ett medlemsmöte. Hej, Mona Andersson heter jag. Jag är organisationssekreterare. Jag kommer gärna ut till er i Teams och pratar om allt kring att bygga och sköta lokalförening, styrelseutbildningar. Jag håller distriktsstyrelseutbildningar, valberedningsutbildningar. Jag kan prata om fackligt ledarskap. Jag kan också lära dig hur du ska förhandla din lön och lägga upp din löneförhandling på ett bra sätt. Så hör av er bara. Vi kommer ut i rutan